idag till Stars of Rage. Det är första gången jag inleder spelet, och som vanligt är det ni som har skrivit vad jag ska spela för någonting. Det är alltid ni som bestämmer mina... Varför ramlar jag ner för? Vänta lite grann nu. What? Okej, jag har ingen aning om hur man spelar här. Det heter Stars of Rage. Oh, vänta nu. Vänta nu, här uppe ser vi en färg, det är så grön. Betyder det att vi ska stå på en grön då? Allt annat försvinner, kan det vara så? Är jag smart? Oh, okej, det verkar som att det är så man ska göra, mina vänner. Och vi ska ta oss hela vägen upp till toppen. Alltså, det här är så galet. Och blå, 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 blå. Boom. Okej, mina vänner, jag tror jag fattar det här. Men, jag känner också att det här kommer bli svårt. För jag såg vissa personer som hade ett svärd. Och jag vet inte riktigt om jag vill möta de personerna. Okej, orange, orange, orange. Det är 5 minuter kvar. Det är 5 minuter kvar på den här rundan. Så det gäller att ta oss hela vägen upp till toppen. Inom 5 minuter, skojar du med mig? Spring, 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 spring. Au! Sluta! Det där är inte skönt! Okej, okej, okej. Om du ufar mig, om du ufar mig, dina kabajsare, då kommer jag prutta på dig. What? Skojar du med mig? Yo, sluta upp med det där. Okej, det verkar som att vi har ett problem. What? Och kolla in den här. Det är en Tomu-tröja. Den där Tomu-tröjan har jag aldrig sett. Den där är så cool. Ah, röm inte! Han ufade mig. Varför går han inte ufa mig? Han ufade mitt fan till och med. Sluta ufa mina fans. Det är inte schysst. Okej, du och jag måste. Vi måste försvara oss på något vis. Och det bästa sättet är att försvara sig med kärlek, mina vänner. Ursäkta mig. Kan du sluta ufa mig? Jag hade uppskattat om du slutade ufa. Rackars bananer! Okej, vi får testa en annan strategi. Okej, jag förstår nu varför det här spelet heter Stars of Rage. 1250 Robux. Aldrig. Det måste finnas en billigare svärd, hallå? Ooh, speed boost. Okej. Let's go! Vi har nu speed boots på oss, mina vänner. Okej. Nu ska vi passa på att springa upp till den blåa. Stort mål nu är att ta oss hela vägen upp till toppen, mina vänner. Okej, hinner jag den här? Boom! Woho! Det där var så nära. Okej, så hur högt upp går den här trappan egentligen? Alltså, det är så galet. Okej, jag kan bara säga det. Om det skulle komma någon ny rackabajsare och försöka uffa. Oh my god, boom. Om det kommer någon ny rackabajsare och försöka uffa oss med ett svärd, jag vet inte vad vi ska göra då. Alltså, ska vi springa ifrån den? Ska vi vänta, är det här lila? Vart är lila? Är det här lila? Lila är det här. Okej, oh, nice. Det var en helt annan färg på den här färgen här uppe jämfört med den färgen som var på trapporna. Okej, grön. Grön säger jag. Okej, kan vi springa till nästa? Kom igen nu. Boom. Woo! Okej. Men faktiskt kommer en bra bil. Nej, nu kommer de igen, mina vänner. Okej. Vi måste försöka lura honom. Boom, kolla. Och så får jag hoppa ner hit. Wow, let's go. Vi lurade honom. Ah! Han var smartare än mig. Skojar du med mig? Boom. Okej. Det är så läskigt här. Okej, upp till grön. Nej! Och vi landar här i alla fall. Det är någon som försöker jaga oss samtidigt som vi försöker klara av den här obben. Alltså, det här är det galnaste jag har varit med om. Okej, boom. Okej, nu ska vi till lila. Vart har vi det? Det är de där som är lila. Exakt. Vi går upp hit. Hello. Ingen uffidufare här. Alltså, de där som försöker uffa oss, mina vänner, de är världens spelmästare, tycker ni inte det? Okej, lila igen. Okej, jag hoppas du kan ta den här. Det värsta är att jag inte vet hur långt det är kvar upp till toppen. Okej, det verkar vara väldigt långt. Det verkar vara väldigt långt upp till toppen. Okej, det här kan bli en lång dag, mina vänner. En väldigt lång dag. Okej. Det bara ramlar ner människor här. Det här är så brutalt. Nej, det är någonting med, en till med svärd här. Skojar du med mig? Ta bort svärdet! Boom! Yes, vi lurade ner honom. Bra jobbat, mina vänner. Alltså, det blir svårare och svårare. Och jag fattar inte riktigt, hur får man tag på svärden? Jag vill också ha ett svärd, så jag har chans att försvara mig. Okej, vänta. Vi är på toppen. Vi står på toppen, mina vänner. Jag tror vi kommer klara av det här. Om vi gör allting rätt nu så kan vi klara av det här. Och det ska bli så kul. Jag tror att om vi kommer till toppen så kanske vi får ett svärd. Jag hoppas det i alla fall. Okej, let's go. Ja, vi klarade av det, mina vänner. Vi tog oss hela vägen upp till toppen. Men vi måste faktiskt kolla här nu. En win needed. Okej, vi har faktiskt ett svärd nu. Boom in the back. Och kolla, om vi får 5 vinster så får vi bomber. Och ett laserfingrar får vi också. Okej. Vi gör så här nu. Vi går tillbaka ner hit. Och nu är det våran tur att vara elaka rackabajsare. Okej, vi kollar nu. Boom. Okej, boom. Åh, nej. Åh, hon är på första trappsteg. De blir ufad av mig. Stackarna. Åh, nej, förlåt. Okej, jag ufar alla. Nu är jag den där personen som är taskig. Nej, vad taskig jag känner mig. Men vi ska faktiskt kolla till. Ah! Okej, sluta dra ett svärd. Det där är så taskigt. Man kan trycka...
Vänta, man kan köpa till vinster. Okej, jag köper till 5 vinster. Ni hoppar runt som små strutsar. Nej, de strutsar hoppar inte. Vilka som hoppar? Kängrus, just det. Åh, brutalt. Jag uppar mina egna följare. Alltså, Tomu måste vara världens sämsta YouTuber som uppar sina egna följare. Förlåt mina vänner, jag kunde bara inte låta bli. Efter allt jag varit med om så var jag tvungen att ta ut mina aggressioner på något vis. Åh, där är en till med en cool Tomu-tröja. Så räcker käftigt. Så kul mina vänner, du ska veta det, hur mycket jag uppskattar er alla och allt ni gör för mig. Att ni kollar mina videos, tummar upp och bara hänger med mig varje dag. Ni ska veta att det betyder jättemycket för mig. Ouch! Nu är det följare som vill uppa mig. Hey, yo, du där! Uppa mig inte! Han har en bomb! Kolla vilken cool bomb mina vänner, den är så häftig! Jättehäftig! What? Vänta du. När jag varit ofad så kom jag här uppe, det var faktiskt lite coolt. Det är inte bara du som kan ha en bomb, det är även Tomu som kan ha bomb nu. För jag köpte ju till vinster mina vänner. Okej, vi släpper bomber där. Vi gjorde det! Och vänta nu, kan vi släppa ner bomber ner för trappan? Okej, vi släpper ner bomber här. Boom. Okej. Kolla, bomben rullar ner och den faller ner på marken där. Okej, kommer den att spränga någon nu? Oh my god, den sprängde någon! Vad är det som händer? What? Vi har alla de här vapnen nu. Kolla, vi har bomben, vi har olika sorts svärd. Det här svärdet var coolt. What? Oh. Okej, det där var lite väl brutalt. Okej, nu ska alla gå här mina vänner. Okej, ser ni, alla går tillsammans. Oh my god, alla ramlade ner. Okej, jag ska gå. Oh, vänta nu, jag såg någonting man kunde köpa här nere förresten. Jag måste testa den. Kolla, en flying carpet för 450 robux. Vi måste testa den. Jag menar, kan man åka på den eller någonting? Jag fattar ingenting. Oh my god, vänta nu, det här är så OP. Kolla mina vänner, vi kan åka upp här och vi kan, tjena, hur går det för dig då? Går det bra eller? Där, jag är snart uppe. Och sen kan jag förstöra för alla andra tillsammans med er nu. Okej, vi släpper, det där var farligt nära. Vi flyger upp igen. Nu ska vi se, vi ska stoppa här så att ingen kan komma förbi. Boom! Nej! Kom tillbaka nu! Kom tillbaka! Ah nej! Han har låst en pistol också! Kom igen mina vänner, vi måste dodge honom! Okej, aktivera! Wow, vi aktiverade vår flygande matta precis. Det är så galet. Vänta 13 sekunder. Vi kan faktiskt köpa till en grej nu som är kill everyone. Alltså att vi uppar alla på servern. Okej, jag måste testa det. Jag måste testa det vidare. Okej, vi provar den. Boom, okej, det ska vi se. Åh nej! Nej, alla ramlade ner på... Nej, förlåt. Alla vart verkligen ofade. Förlåt hörni. Alltså jag trollar verkligen alla på den här servern nu. Men vänta, det stod jag skulle ofa alla. Men jag vart inte ofad. Det var faktiskt väldigt bra. Akta bomben, jultomten. Akta bomben. Sluta följa efter mig. Jag är oskyldig. Där får det. Och där får det. Jag vet inte om det är så bra ofa tomten faktiskt. Det heter Stars of Rage. Om man skulle kunna säga att Tomu vart lite galen idag. Ta hand om er, så ses vi i nästa video. Bye bye!